Var är morgonkonferensen? Den är slut. Ja, vi trodde inte det kom så. Jag menade. Mente och mente. När administrerande överläkare professor Morsgård har privatklinik och gäller följande. Morgonkonferensen börjar när jag kommer. Morgonkonferensen slutar när jag går. Det finns en person på det här sjukhuset som har rättighet att beordra CT-scanning. I all ödmjukhet, det är överläkaren. Jag menar bara... Jag menar och menar. Det finns överhuvudtaget ordet budgetansvar på ett språk. Ha? Ska jag bokstavera? B-U-D... Rigmor, hur långt kan man gå i förödmjukelse i det här förbannade landet? Kan du svara mig på det, Rigmor? Nej. När en biträdande underläkare som fattar beslut om CT-scanning, alltså det är befängt. Polisera aldrig. Ja, det här är operation morgonluft. Kan du lide det? Nej. Jag tror inte det var en god idé att få tryck i oplag af klistermærker. Ja, ja. Ja, det är du som är chef. Ja. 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 Ska vi se ifall det har fastnat någonting på plåten? Det jag kunde tro. Icke en flugskit en gång. Där, ja. Här har vi biträdande underläkare. En illustration föreställande hjärnan på en simulant. Att klistras in i lilla klippboken. Här har vi en bild på knoppen. Ja, den här då. Det är något grått som skvalpar runt där inne. Som en del mindre kunniga kallar för hjärna. Jag förstår mycket väl att den här damen är en sorts andlig ledare. För det här mer eller mindre terminerande damerna. Hon förtjänar inte den här statusen. Det är en bluffmakerska hela hon. En stackars knäppskalle. Nästa gång ni har för avsikt att simulera er in här på min avdelning, då vore jag förbannat tacksam om ni inte ordagrant citerar just den här allmänna läroboken i neurologi. Syster, ja. Vill du vara vänlig att omedelbart skriva ut den här patienten? Idiot. Jag tycker inte om när du tar mig och på dem. God och vask din mun med sulfa. Vad fan ska det där betyda? Är ni fullständig idiot? Ja? Sluta med det där. Jävla fasoner. Och jag klär ett och allt att det är väl och ve. Där är hon ju igen. Vem? Drusse, simulanten. Alltså, vad är det för en förbannad dubbelidiot som har lagt in henne nu igen? Det har jag. Judith har undersökt henne. Hon har klara passagerer i højre hånd. Jeg har indlagt hende til observationen hos tid. Det er vel rimeligt nok? Självfallet, du er jo professor. Du vet jo også, som er rimeligt, självfallet. Kalla den änglamarken eller himla jorden om du vill. Tack, ni svenska vakttorn. Med plutonium tvingar vi dansken på knä. Här, Danmark. Utskitet av kalk och vatten. Och där, Sverige.
hugget i granit. Dansk jävlar. Dansk jävlar! Nå, och vart hade han tänkt sig ta vägen? Om jag får fråga. Fru Drusse, ni är inlagd på ett sjukhus, eller hur? På sjukhuset har fru Drusse en säng. Och det är där i sängen jag vill se fru Drusse. Ingen annanstans, är det klart? Och Lille Kroos har sagt att jag gärna må gå lite runt. Jaha, men förlåt mig, vem är det? Vem är Ola Jakobsen? Är det han? Ja. Nej, men nej. När fan blev ni överlägg? Prudrosen, nu tror jag ni är riktigt sjuk. Ni ser klän ut. Jag vet, ska man inte mycket att höra för. Syster, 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 syster. Vi överläkar Kroos. Jag tycker ni ska ge den här damen en ordentlig omgång saltvatten. 2 liter minst i hennes egen säng. Långsamt dropp, syster.